Hej och välkomna till del 3 av vår intervju med Lars Adeskog. I del 1 så berättade Lars kortfattat om vad esoterik och hylosik är. I del 2 så förklarade han skillnaden mellan esoterisk världsåskådning och esoterisk livsåskådning. Samt nämnde något om idén om reinkarnation. Här idag ska vi nu tala om lite andra frågor. Jag fortsätter, Lars, med en fråga kring vad är meningen med livet enligt hylosoiken? Meningen med livet enligt hylosoiken är medvetenhetsutveckling. Vi är här för att göra erfarenheter och bearbeta dessa erfarenheter till egenskaper, förmågor, insikter, vilket just är själva innebörden av medvetenhetsutveckling. Vidga vår förståelse, fördjupa vår förståelse för både oss själva och andra, för livet i största allmänhet, för tillvaron, dess lagbundenhet. Och denna princip om att livets mening är medvetenhetsutveckling, den gäller i hela vår kosmos. Med andra ord, det förekommer en medvetenhetsutveckling inte bara för oss människor i människoriket, som vi säger, utan även i de naturriken som ligger under människoriket, djurriket och växtriket och mineralriket. Och den fortsättning av denna process av medvetenhetsutveckling som följer efter människoriket. Och vi talar då om övermänskliga naturriken. Så idén om olika naturriken, liksom klasser i en skola som man måste passera i en bestämd ordning, oföränderlig bestämd ordning. Denna idé om naturriken är ju oupplösligt, får vi säga, förbunden med idén om en universell, i hela kosmos pågående medvetenhetsutveckling. Och det som utvecklar medvetenheten, det har vi ju redan talat om, det är monaderna, de odödliga, levande, innersta väsendena i alla livsformer. Vi kan med ett svenskt ord kalla dem för urjag om vi vill. Det är de yttersta jagen. Uratomer i materiellt hänseende, eftersom all medvetenhet med nödvändighet måste vara knuten till materia. Livets mål. Vad är målet då med denna universella, denna kosmiska medvetenhetsutveckling? Målet är att alla monader till sist, hur lång resan än må bliva, alla monader till sist skall nå det sista och högsta av dessa naturriken, det högsta kosmiska riket. Och i detta till sist förvärva, som ett resultat av hela denna långa process av medvetenhetsutveckling, allt ifrån det allra lägsta riket, mineralriket, i fysiska världen. I detta högsta rike nå kosmisk allvetenhet och kosmisk allmakt. Det vill säga med den egna monadmedvetenheten
omsluta och innefatta alla andra monaders medvetenhet i kosmos. Vara liksom ett med dem alla. Utan någon upplevd känsla eller förnimmelse av skillnad eller motsats eller opposition. Och kosmisk allmakt innebär förmågan att använda, tillämpa, bemästra alla energier i kosmos. Vilket i sin tur förutsätter en fullkomlig kännedom om alla lagar i kosmos. Eftersom det är endast genom att tillämpa lagarna, leva enligt lagarna, som individerna, monaderna, kan leva i harmoni med varandra, kan avstå från att på något sätt skada eller kränka varandra. Därigenom förstår vi på ännu ett sätt, ännu ett lite djupare sätt, varför dessa livslagar är absolut nödvändiga. Vi kan inte tänka bort någon av dem. Monaderna behöver frihetslagen för att kunna genomföra denna utveckling. Det vore ju meningslöst att tala om att utveckla medvetenheten och samtidigt, om det samtidigt skulle ske under betingelser av ofrihet och hinder av alla möjliga slag som inkräktade på monadens eget fria val. Enhetslagen, ja, nu får vi ännu en fördjupad förståelse av vad den betyder om vi tänker på att målet med hela denna medvetenhetsutveckling är allvetenhet i kosmos, som också då innebär gemenskap i medvetenheten, medvetenhetsgemenskap med alla. Gemensam och delad medvetenhet, kollektivmedvetenhet, så att andras medvetenhet blir del av ens egen. Det blir en ytterligare fördjupning av vår förståelse av enhetslagen. Ja, utvecklingslagen. Allt detta pågår i alla naturriken utan undantag, i alla världar. Självlagen, självförverkligandes lag. Monaden till sist blir vad den egentligen alltid har varit. Eller för att uttrycka det lite mindre mystiskt och mera kanske vetenskapligt, den förverkligar, aktualiserar hela sin inneboende potentialitet. Allt detta som monaden till sist blir i allt högre riken, förvärvar allt mer omfattande förmågor, egenskaper, färdigheter. Allt detta finns från början i ett potentiellt tillstånd. Liksom vi kan på motsvarande sätt se hur allt finns i potentiellt tillstånd i den levande naturen. I ett frö, i en grodd. Finns potentiellt hela den fullt utvecklade plantan, eller hur? Och eftersom monaderna är oförstörbara och därmed odödliga, så kommer denna potential förr eller senare att aktualiseras, det vill säga bli
fullt genomförd, fullt levande. Självförverkligande är alltså att göra verkligt det som existerar från början endast som en möjlighet eller en potential. Men om vi jämför med förhållanden exempelvis i växtriket, hur varje färdig växt vi ser utvecklad en gång måste ha börjat som ett frö. Och att detta lilla obetydliga frö till sist kan manifestera sig som en fullt funktionsduglig och fortplantningsduglig växt. Så är det ändå inte en fullständigt korrekt bild av monadens potential respektive fullt förverkligade vara eller väsen. Eftersom det visserligen är sant att exempelvis varje ek som vi ser i en backe en gång har börjat som ett ollon, eller hur? Så gäller inte omvändningen. Varje ollon blir inte en ek. I själva verket mycket få blir en ek. Och så fungerar ju naturen med ett oerhört slöseri egentligen av livsfrön. Där mycket få till sist blir fullt utvecklade individ. Men med monaderna är det inte så. Varje monad utan undantag, utan ett enda undantag, börjar som en potential och utan ett enda undantag aktualiserar till sist sin fulla potential, når till sist kosmisk allvetenhet och allmakt. Så det är den stora skillnaden. Man måste alltid vara lite observant när man använder liknelser som inte är fullt exakta och veta precis var gränsen går för deras tillämplighet och göra sådana kompletterande eller preciserande tillägg som jag just gjorde här i fråga om jämförelsen mellan monaderna, deras potentialitet och aktualitet, fullt utvecklade potential å ena sidan och sen en liknelse med liknande förhållanden i växtriket. Och där ser vi också en illustration av detta, att de lägre naturrikena innehåller på sätt och vis och visar på sätt och vis samma slags förhållanden som råder i de högre och till och med högsta rikena i kosmos, men alltid på ett mera begränsat sätt. Så analogierna finns, men blir allt mer begränsade i sin faktiska utformning eller manifestation i lägre riket. Först i det högsta kosmiska riket blir dessa potentialer fullt aktualiserade, fullt förverkligade. Nu kanske vi ska stanna upp ett litet tag och precisera några saker. Här har det talats om å ena sidan världar, olika världar i kosmos. Vi sa att de var till sist 49 till antalet och ordnade i 7 serier om 7 i varje enligt en genomgående matematisk princip som i sin tur berodde på hur många möjliga kombinationer av tillvarons 3 aspekter, materia, medvetenhet och rörelse, som kan förekomma. Det var en sak, världarna, de 49 världarna. Sen har vi talat om naturriken. Och det är väl lätt hänt om man börjar studera filosofiken att man blandar ihop de där sakerna. Man inte håller riktigt isär, och det finns vissa
läror som har vissa esoteriska inslag eller kanske ganska lite esoteriska inslag, men de har kanske snappat upp några esoteriska idéer och rört ihop de här båda sakerna, världar och riken. Så därför ska vi förtydliga det nu. Säger vi så här att när vi talar om världar så menar vi materievärldar. Det är olika dimensioner, olika grad av materiesammansättning. Det är alltså själva, kan vi säga, lokaliteterna för medvetenhetsutvecklingen. Och de finns alla i samma rum, dessa världar, 49 världar i kosmos. De genomtränger således varandra. Medan däremot rikena, det är etapperna i den medvetenhetsutveckling som pågår i dessa lokaliteter eller dimensioner. Så att blanda ihop världar med naturriken, det är ungefär som att blanda ihop de kollektiv av elever, de klasser av elever som går i en skola, blanda ihop dem med själva klassrummen. Så att det har sin betydelse att lära sig att hålla isär begreppen, och det är någonting som understryks i hylosfäriken, allt studium, all pedagogik med hylosfäriken, att man från början ska vara uppmärksam på sådana begreppssärhållanden eller begreppsdistinktioner med ett lite finare ord. Ett annan sån där begreppsdistinktion eller begreppssärhållande kan vi tillämpa på potential å ena sidan och latent å den andra sidan. Det är också någonting som är mycket vanligt att man i början av studiet blandar ihop. Vi säger så här, och det också måste vi tala om i samband med att vi talar om medvetenhetsutveckling, att varje individ, varje monad befinner sig någonstans på den här enorma skalan, naturligtvis från mineralriket till högsta kosmiska riket. Och har då en motsvarande utvecklad medvetenhet som hör till det riket och det stadium inom riket. För i varje rike finns det olika, ska vi säga, underavdelningar eller stadier som man går igenom. Så även i människoriket. Och i djurriket är det ju ännu tydligare, kan vi säga. Kan urskilja olika grad av medvetenhet från de allra primitivaste organismerna till de mest intelligenta djurarterna som vi kan se i husdjur och sällskapsdjur och så vidare. Så att var monaden än står på den här enorma skalan eller trappan, så har den, kan vi säga, ett dagsmedvetet, ett nuvarande medvetet som står på en viss nivå. Men sen har den ju också en samlad erfarenhet från alla lägre. Inte bara lägre stadier och nivåer i det egna riket, utan alla föregående riken finns någonstans. Och vi talar om detta så som monadens eller individens undermedvetna. För monaden glömmer ingenting. Monaden glömmer ingenting. Den har ett minne. Men det där minnet, det är inte aktuellt. Det är inte tillgängligt omedelbart. Det finns någonstans minnen av allt monaden har gått igenom. Och detta som en gång fanns i monadens dagsmedvetna, säger vi, men inte längre finns där, det har blivit, säger vi, latent. Ett latinskt ord som betyder dolt egentligen.
och kan aktualiseras, det vill säga kan bringas upp till över dagsmedvetnas tröskel i vissa fall. Det kan förekomma till exempel i drömmar. Det kan förekomma att man drömmer om någon tidigare historisk epok, och det kan vara mycket levande. Så att man undrar, hur kan jag drömma så här livligt och levande om exempelvis medeltida Frankrike eller romarriket, eller ännu längre tillbaka kanske gamla Mesopotamien eller något sånt. Ungefär som om jag faktiskt levde där eller stod där på det där marknadstorget eller vad det nu är för någonting. Esoteriska forskare har konstaterat att det kan i drömmar förekomma glimtvis, mycket korta glimtar av minnesbilder från tidigare inkarnationer så långt tillbaka som 12 liv. Så allt detta kallar vi latent, det som en gång har funnits i vårt dagsmedvetna, i vår nuvarande vakna medvetenhet, men sen omedelbart sjunkit undan. Och det där är ju inte särskilt svårt för oss att förstå utifrån vår dagliga erfarenhet, eftersom det mesta som händer under en dag, det har vi ju inget aktuellt minne av. Låt säga en vecka, en månad, ett år, 10 år senare. Och det kan ju förekomma om vi blickar tillbaka på vårt liv att tänker efter, jaha, vad gjorde jag på min 2-årsdag? Nej, jag har inget minne av det. Naturligtvis blev jag uppvaktad av mina föräldrar och mina äldre syskon och morföräldrar, farföräldrar och allt möjligt. De tyckte väl att det var roligt att det här yngsta barnbarnet nu fyllde 2 år och så vidare. Men jag minns ingenting. När jag stod i centrum för allas uppmärksamhet och jag minns ingenting, vilken otacksamhet. Men det är ju först när man kommer så där, kanske i 2-årsåldern, 3-årsåldern, 4-årsåldern, då kan det finnas spridda minnen. Det är ovanligt, men det förekommer att människor kan minnas från 1,5 års ålder, 2 år. Men det är mycket ovanligt, det är inte mycket. Utan det börjar bli mera levande när man är... Min mor har till exempel berättat för mig att när jag var julaftonen när jag var 3 år försökte jag klättra i julgranen, för det var någon mycket vacker julgransprydnad jag ville åt och välte hela härligheten. Men jag har jag vet inte ens om det är ett minne eller om jag har bara gjort ett minne av min mors berättelse. Däremot min 4-årsdag kommer jag mycket väl ihåg och så vidare. Så att det där är det vanliga. Man kommer ihåg ungefär från 3-4 års ålder. Och då är det lätt för oss att förstå att det är någonting liknande i större skala. I hela monadens upplevelse. Att det allra mesta som monaden upplever, det sjunker nästan genast ner i det undermedvetna. Men utplånas inte, utan finns där. Och på motsvarande sätt finns det ett övermedvetet, det vill säga inte bara det att alla de högre slag av medvetenhet som väntar monaden i framtiden. Monaden kommer att erövra dessa högre slag på högre stadier i det egna riket, men också i alla högre riken. Men där finns också sporadiska kontakter med detta högre. För det är inte någonting alldeles stillastående, utan monaden i sitt aktuella dagsmedvetna kan ibland tillfälligtvis nå lite högre och ibland lite lägre. Så ibland kommer man sporadiskt i kontakt med det som ligger ganska långt ovanför ens, ska vi säga, genomsnittliga, normala dagsmedvetna. Och det där kan vara svårt att gripa tag i och bevara.
Det kan vara exempelvis att man känner en mycket stark lycka när man säger det här, nu vet jag vad det här som talas om i gamla böcker om salighet. Jag kommer i kontakt med någonting mycket högt och entusiasmerande. Så nu vet jag vad det är. Men sen när jag ska försöka återuppleva det så att säga, så kommer jag bara ihåg att jag hade upplevelsen, men jag kan inte framkalla den på något sätt. Definitivt inte med vilja. Och det är typiskt för det övermedvetna. Det är nästan så att man förstår sådana här uttryck som mystiker använder i kristna eller i andra religioner. De talar om Guds nådegåva till människan i form av sådana upplevelser. Att jag gjorde ingenting, utan det bara kom till mig som en gåva ovanifrån. Så vi talar alltså, i den vanliga psykologin talar man om dagsmedvetet och undermedvetet. Men hylozoiken lägger till en tredje kategori. Och den är faktiskt minst lika viktig. Jag skulle säga den är oerhört viktig. Kanske den viktigaste. Och det är det övermedvetna. Det som vi ska bli. Så ett annat sätt att beskriva det här som vi kallar medvetenhetsutveckling, det är att säga att det är den individuella monadens ständigt pågående framflyttning av gränsen mellan dagsmedvetet och övermedvetet. Så att det som tidigare epoker, tidigare liv, tidigare stadier inom det egna riket, tidigare riken var övermedvetet, numera är dagsmedvetet. Och man kan beskriva det på ännu ett ytterligare sätt och säga att en sida av medvetenhetsutvecklingen består där i att sådana upplevelser av det övermedvetna som nu är högst sporadiska och sällsynta blir allt vanligare, för att sedan i ett ännu senare skede bli normala, till sist också dominerande, med andra ord ens framtida i detta framtida tillstånd dagsmedvetna, och något som man till sist kan framkalla med vilja. Så det är några olika belysningar av vad vi menar med medvetenhetsutveckling. Och nu ska vi återanknyta till detta resonemang om tillvarons tre aspekter. Alltså materia, medvetenhet och rörelse. Och rörelsen, sa vi, den visar sig även i materien såsom energi och i medvetenheten såsom vilja. Att de här tre aspekterna, de kan inte skiljas från varandra i verkligheten. Utan det är vårt begreppstänkande som ser dem som tre olika sidor av en och samma verklighet. Lika lite som vi kan skilja de tre sidorna av en triangel från varandra. Men vi kan med vårt begreppstänkande skilja dem åt. Vi kan utföra allehanda matematiska operationer med de här sidorna, bestämma deras längd och fundera över deras inbördes förhållanden och till och med studera lagar för hur de här förhållandena yttrar sig och bygga upp en hel vetenskap omkring detta. Det kallas trigonometri och så vidare. Men i verkligheten, som sagt, är dessa tre aspekter, materia, medvetenhet och rörelse, alltid förenade. Så att det betyder att studerar vi medvetenheten som vårt primära intresse,
någon slags, ska vi kalla det för esoterisk psykologi, då får vi aldrig glömma att denna medvetenhet alltid, säger alltid, är knuten till materia. Och alltid, säger alltid, har en rörelsesida eller en rörelseaspekt som yttrar sig då som något slag av vilja. Som kan vara starkare eller svagare. Liksom rörelse kan vara starkare eller svagare. Eller rörelsemängden kan vara starkare eller svagare. Så det betyder alltså att liksom det finns materia av olika slag som vi delar in den grövsta indelningen i 49 olika slag av atomer. Det talade vi om i de tidigare delarna av denna intervju. Alltså en differentiering, en fin delning av materien. Så har vi motsvarande differentiering eller findelning av medvetenheten. Och det är en exakt överensstämmelse i den meningen att till varje sådan slag av materia som vi kan urskilja finns ett motsvarande slag av medvetenhet och vilja. Så det betyder med andra ord att om vi har 49 olika slags atomer utgående från de uratomerna, monaderna, som de själva de yttersta byggstenarna, och sen allt mer sammansatta slag av atomer i allt lägre världar, så är det motsvarande 49 olika huvudslag av medvetenhet. Och materiedifferentieringen i varje sådan atomvärld fortsätter på det sättet att atomerna kan sammansättas till former. Och de har också sina speciella, liksom de här materiesammansättningarna har sitt, kan vi säga, särskilda materiella egenskaper. Så har den materia som då ägs av denna form sin särskilda karaktär. Så att vi kan uttrycka det så här, kanske mera principiellt eller vetenskapligt, att medvetenhetsdifferentieringen är lika omfattande, lika konsekvent genomförd som materiedifferentieringen. Så jag nämnde ju här att inom varje naturrike finns det ju en underavdelningar i själva medvetenhetsutvecklingen. Ungefär som om man kan tänka sig att inom varje skolklass kan man rangera eleverna i olika grupper efter hur långt de har kommit i ämnet i fråga. Så motsvarande beträffande naturrikena. Och tydligt ser man detta till exempel i djurriket från mycket enkla organismer som kanske bara lever i 20 minuter. Bakterier som vi har i vårt matsmältningssystem till exempel. E. coli-bakterier, de lever i 20 minuter. Men forskare som har studerat dem har funnit att under sin korta livstid hinner de faktiskt lära sig ett och annat. Lär sig vilka ämnen som är behagliga och goda att äta. För en E. coli-bakterie inte riktigt detsamma som vi tycker om att äta, kan jag säga. Och lär sig då att simma till sådana mera välsmakande ämnen och bort ifrån andra som inte smakar så bra för en bakterie. Och samla på sig erfarenheter. Men vi förstår då att detta är på en mycket lågt stadium i djurriket. Och så omvänt, vi har väl alla erfarenheter av högt utvecklade intelligenta sällskapsdjur. De kan vara så intelligenta att vi
nästan tillskriver dem mänskliga egenskaper. Och det är inte alls särskilt långsökt att säga att somliga djur är till och med bättre än somliga människor. Att ett djur skulle inte göra så. Så att vi har det motsvarande, på ett motsvarande sätt, differentiering i människoriket i, som vi kallar utvecklingsstadier. Ja, människor står på olika utvecklingsstadier. Nu har vi rört oss ganska långt ifrån socialdemokrati, det har ni väl märkt. Alla är lika, alla är jämlika. Enligt filosofiken är det precis tvärtom. Det finns inte två lika monader i hela kosmos. Däremot har vi alla lika rätt att få utvecklas, att få leva i frihet på villkor att vi inte kränker andras frihet och så vidare. Det är en annan sak. Men det finns alltså stadier i medvetenhetsutveckling eller medvetenhetsevolutionen, även i människoriket. Människoriket är inget undantag. Och vi kan enkelt indela dem efter de 3 huvudslagen av medvetenhet som vi människor har att utveckla. Fysisk medvetenhet, rörande förmågan att fungera, uppfatta och fungera i fysiska världen, samla erfarenheter i fysiska världen och tillämpa dem på ändamålsenligt sätt. I dels enskilt och dels i något slags samhällsbyggande. Emotional medvetenhet, begär och känslor. Mental medvetenhet, och där upprepar jag vad jag sa tidigare, att den mentala medvetenheten finns också en, ska vi säga, högre kvalitet som vi ibland ger ett särskilt ord. Vi kallar den då kausal. Så ibland talar man om detta som kausal mental medvetenhet. Då menar man att det finns en lägre variant som vi kallar den rent mentala, som har med tankar, föreställningar att göra, och sen en högre variant som vi kallar kausal, som vi kan säga enkelt definierat ger ofelbara verklighetsidéer, alltså en exakt uppfattning av verkligheten utan möjlighet av inblandning av antagande, fantasi, hypotes, gissning, sådana saker. Detta som filosofen Platon kallade skådande av idéerna i idévärlden. Och med idévärlden menade han den särskilda värld som denna kausala medvetenhet egentligen är knuten till, alltså kausalvärlden. Så då kan vi tala med andra ord om ett stadium där människomonaderna huvudsakligen eller på ett dominerande sätt bemästrar efterhand den fysiska medvetenheten, lär sig att leva i den fysiska världen så som mänskliga varelser och hantera den. Och sen har vi 2 stadier på vilka människan lär sig att bemästra den emotionala medvetenheten, begär och känslor. Och de 2 stadierna är betingade av att det emotionala kan tydligt urskiljas så som yttrande sig i 2 motsatta tendenser som vi kallar för repulsion eller frånstötande och attraktion eller tilldragande. Eller vi kan tala om negativa och positiva känslor, vi kan tala om hat och kärlek, vi kan tala om fruktan och tillit, vi kan tala om förakt och beundran. Hela det emotionala uppvisar denna tudelning, eller med ett finare ord, dikotomi. Och det kan man uttrycka faktiskt så här också. Vad gäller det emotionala är
allt hat som inte är kärlek. Det är de här två i det emotionala absolut grundläggande tendenserna. Och då kan vi alltså tala om ett lägre emotionalstadium där det förvisso även finns yttringar av kärlek och omtanke om närstående och så vidare. Men likväl det repellerande eller negativa emotionala lättast vinner överhanden och tenderar att dominera. Medan det senare emotionalstadiet, det högre emotionalstadiet, där gäller omvända förhållanden. Där tenderar det högre eller attraherande emotionala, det mera kärleksbetonade eller mot kärleken strävande emotionala att dominera allt mer och mer. Och andra ord som förekommer för de här 3 stadierna jag har nämnt, alltså det fysiska stadiet, det lägre eller repellerande eller mera hat präglade emotionalstadiet, och sen det högre eller attraherande eller mera kärlekspräglade, av kärlek präglade emotionalstadiet. Vi har 3 andra ord för de här. Vi kallar dem barbarstadiet, civilisationsstadiet, kulturstadiet. Så att det ger oss 3 av 5 stadier. Så det är 2 stadier kvar. Och det 4:e stadiet nerifrån räknat som kommer efter de här 2 emotionala stadierna, det är mentalstadiet, även kallat humanitetsstadiet. Och det sista stadiet i människoriket är som förbereder för övergången till de övermänskliga rikena. Det är kausalstadiet där människomonaden får kontakt med allt oftare med detta som vi kallar Platons idévärld, värld för världen. Den värld där det finns oförgängliga verklighetsidéer. Det sannas, det godas och det skönas idéer. Och all verklig kunskapskälla vad människan beträffar. Så varje människomonad har alltså att gå igenom de här 5 stadierna. Och det inser vi nog att långt ifrån alla har nått det högsta stadiet. Och att tyvärr alldeles för många står någonstans på de 3 lägre stadierna. Barbarstadiet, civilisationsstadiet och kulturstadiet. Kulturstadiet är väl det första stadium av de här 3 där människor börjar intressera sig för sådana frågor som: har livet en mening? Vad börjar jag göra? Hur börjar jag handla? Och hur den börjar vara för att vara en god människa och sådana saker. Det är knappast intressant för människorna på barbarstadiet. Där är det stamkrigens stadium. Oavsett om stamkrigarna har spjut eller kärnraketer, så är det väl i princip samma mentalitet och emotionalitet som råder. Civilisationsstadiet kännetecknas av, kan vi säga, ändamålsenlig egoism. Det vill säga människan börjar förstå att det lönar sig att samarbeta, men jag ska se till att jag inte får den minsta delen av kakan. Och där står väl på de här 2 stadierna som jag nämnde, barbarstadiet och civilisation, där står faktiskt den nuvarande mänsklighetens majoritet. Vi kan gott säga i storleksordningen 5/6. Och en minoritet på de 3 högre stadierna. Kulturstadiet, den större delen av den återstående minoritet. Och sen små minoriteter på respektive humanitetsstadiet eller det högre mentalstadiet och det ännu högre kausalstadiet. Så att det är med andra ord ingen
särskilt insmickrande framställning som hylozoiken gör för människorna. Man börjar inte med att tala om för människorna att ni är alldeles utomordentligt förträffliga varelser, fortsätt bara. Utan det är skola. Ni måste skärpa er, ni måste ändra er, ni måste övervinna det, ni måste arbeta mot det, ni måste arbeta för att förvärva det. Det är en läxa som Jesus alla. Att vi har det mesta kvar. Men samtidigt kan ju det ge en känsla av lättnad. För tänk om hela tillvarons förnuft skulle bero på oss människor. Det vore en ganska nedslående tanke. Det är ju tur att övervärldslig visdom inte hänger på denna skröpliga varelse som jag är. Så måste väl ändå en förnuftig människa tänka. Men det är i korthet beskrivningen av medvetenhetsutvecklingen i människoriket. Sen kan man naturligtvis gå in på mängder av detaljer i detta. Vad som hör till dessa olika stadier, vad som olika insikter som görs efterhand och vad man särskilt får arbeta med, vilka problem som uppstår, hur människor kan snabbare än kanske annars med hjälp av den kunskap hylozoiken ger övervinna alla möjliga mänskliga problem och begränsningar. Lorenzi skriver ju mycket om detta i en av de böcker jag visade tidigare, nämligen De vises sten. En mycket stor del av denna bok upptas av beskrivningen av dessa 7 livslagar, och under rubriken utvecklingslagen studerar man ju särskilt naturligtvis utvecklingsstadierna och vad som hör till dem. Det finns många intressanta studier att göra naturligtvis, till exempel religion. Religion på barbarstadiet kan inte vara detsamma som religion på civilisationsstadiet. Religion på civilisationsstadiet kan inte vara detsamma som religion på kulturstadiet. Och så vidare. Religion på barbarstadiet är typiskt avundsjuka, hämndgiriga, svartsjuka gudar som kräver ständiga offer för att inte hemsöka människorna med naturkatastrofer. Det är verkligen Guds fruktan som gäller. Man är rädd för Gud eller gudarna. Och i vad mån våra existerande religioner har frigjort sig från barbarstadiet, det kan vi ju studera i vad mån sådana saker fortfarande förekommer i heliga skrifter och i prästernas predikningar. Det var inte så länge sedan som vår egen religion, kristendomen, bestod av undervisning om syndens förskräcklighet, domens oundviklighet och det eviga straffens verklighet. Och de stackars arma gudstjänstdeltagarna darrade i bänkarna. Ursäkta. Civilisationsstadiets religion, det är väl vad religionsforskarna kallar för en do ut des religion, det vill säga jag ger på det att du må giva. Man idkar ett slags köpslagan med Gud. Det är inte längre sån här förskräckliga domspredikningar, utan det kan vara mera nästan som affärsuppgörelser. Den gammalromerska religionen, den var en otroligt tråkig religion. Romarna var ju förmodligen det mest fantasilösa folk som någonsin har existerat. De brydde sig inte om ens att ge sina barn ordentliga förnamn, utan de kallar dem bara i nummerordning. Första, andra, tredje och så vidare. Jag menar, hur kan man annars heta Quintus och Sextus? Det betyder ju 5:an och 6:an. Ja. Och flickorna fick ju inte ens egna namn. De fick ju bara klannamnet. Så romarna hade en mycket fantasilös och tråkig religion. Alltså det bestod att
Prästerna rabblade långa listor på alla offer som hade utförts under året. Med liksom någon slags pockande på att guden i frågan nu måste leverera motsvarande. I form av segrar över fienden och goda skördar och sådär. Romaren var ju liksom, kan man säga, till hälften soldat, till hälften bonde. Men definitivt inte sjöman, det var grekerna. Religion på kulturstadiet är ju framförallt mystik. Alltså då betonar man mer och mer Gud som den kärleksfulle fadern. Strävan efter att vara gemenskap med Gud. Förening med Gud i unium mystica, alltså den mystiska föreningen. Eller åtminstone vara nära Gud. Men fortfarande är människan på kulturstadiet huvudsakligen emotionalt motiverad och intresserad. Så religionen förlorar väl sin mesta betydelse på humanitetsstadiet, med mentalstadiet. Då börjar ju rationalismen att göra sig gällande. Ja, men skapelseberättelsen och Darwins evolutionslära, det låter sig inte så lätt förena. Hur går det nu med Kristi försoningsdöd på korset om det finns miljoner bebodda världar i universum som astronomerna tror sig kunna konstatera? Att dessa intelligenta varelser på andra världar måste de också ha gått igenom ett syndafall. Fanns även där på dessa världar en Adam och Eva som pallade äpplen i Edens lustgård och fick en arvsynd på sig för det, som måste försonas med ett gudomligt offer. Sådana, ska vi säga, rationalistiska överväganden har en tendens att släcka det innerliga religiösa intresse som uppstår på de högre nivåerna på kulturstadiet. Så att det är intressant, man iakttar esoterisk psykologi, människomonadernas övergång från kulturstadiet till, alltså det högre emotionala stadiet, till mentalstadiet, det rena mentalstadiet, det intellektuella stadiet i egentlig mening, att de kan bli ateister och skeptiker och så vidare. Totalt glömt att de en gång var kanske mystiker, kanske till och med framstående mystiker på det tidigare stadiet. Kan inte helt sakna instinkt för att det finns någonting högre än fysiska världen. Är inte detta intressant? Alltså att monaden behöver specialisera sin erfarenhet då i en annan riktning för några liv, tills på humanitetsstadiet då individen börjar fatta rent rationellt, men det måste finnas en fortsättning. Och kanske till sist komma underfund med att ja, men det ligger faktiskt någonting i mystikerna. Jag tycker inte om det där emotionala sentimentalitetspladdret, men det är nog en verklighet de har upplevt i alla fall. Det finns ju en intressant illustration i detta i filosofen Schopenhauer, som jag hade uppnått detta humanitetsstadium, detta högre intellektuella stadium. Hur han föll i djup beundran och betraktelse över ett porträtt av trappistmunken Rancé. 1600-talet var det väl. Rancé grundade ju en oerhört sträng munkorden och han levde verkligen sin religion ärligt och djupt innerligt, på ett sätt som man även på det intellektuella stadiet till sist måste känna beundran för, och på sätt och vis kanske nästan längta tillbaka till, även om man kanske inte förstår att det är någonting som man en gång har varit. Men det här visar latensens makt och betydelse. Så det är humanitetsstadiet, och där
humanitetsstadiet är väl det typiska stadiet för sådana som till sist på allvar tar sig för att studera esoterik och hylosofik och fördjupa sig i det som en livsuppgift, medan många andra kanske nöjer sig med ett mer översiktligt studium. Så på humanitetsstadiet blir ju det är ett ganska starkt kännetecken. Där blir till sist kravet att få veta, att få fakta för allting, inte bara tro längre som man nöjer sig med på kulturstadiet, utan kravet att få veta, kravet på sunt förnuft, inga bortförklaringar av verkligheten vare sig med vetenskapligt snusförnuftig rationalism eller med hänvisning till heliga skrifter eller högst individuella mystiska erfarenheter som inte kan reproduceras eller levas av andra som bara får lyssna på detta. Utan allmängiltighet, logisk följdriktighet och nödvändighet är där utslagsgivande. Sunt förnuft i allting och fakta för allt. Det är väl typiskt på humanitetsstadiet. Och det där kan också bli en spärr till sist för högre medvetenhet. Att varje stadium har sin expansion och sin kontraktion så att säga. Sin erbjudande av möjligheter men samtidigt till sist begränsningar, ungefär som att kloka föräldrar köper kanske till barnen kläder som är något lite för stora eftersom barnen växer. Och de växer fort och till sist är faktiskt kostymen för liten. Och motsvarande med utvecklingsstadierna, att till sist blir begränsningen uppenbar. Att humanitetsindividens krav på fakta och bevisbarhet för allting känns till sist för individen själv allt för kvävande och börjar då ta emot mäktiga uppenbarelser från intuitionerna, alltså nästa högre medvetenhetsslag, det kausala, och kan då börja övergå till förbereda sin övergång till det och det underlättas ju då av en förståelse av de här stadiernas verklighet. En annan viktig logisk konsekvens av förståelser av stadiernas verklighet, det är tolerans. En absolut obetingad tolerans för individens egenart och behov av uttryck på sitt stadium och på sin nivå. Har man förstått det, att vi människor är inte lika, även om vi har lika rättigheter, det är en helt annan sak. Men vi är inte lika, vi står på olika stadier. Det måste medföra en fullständig och absolut tolerans. Var och en får vara precis den han är på sitt stadium och sin nivå. Och måste få vara det för att utveckla de egenskaper och förmågor, de färdigheter, göra de specialiseringar, inklusive att göra de dåliga erfarenheter som den tydligen behöver. När det inte räcker med att lära av andras dåliga erfarenheter måste man till sist göra dem. Och det räcker inte att iaktta andras exempel, man måste kanske till sist själv bli ett dåligt exempel för att riktigt förstå varför detta inte är en framkomlig väg. Därmed är det inte sagt att vi inte har rätt och till och med skyldighet att hjälpa en medmänniska och att försöka hindra en medmänniska genom att tala och resonera när vi ser att den står i begrepp att kasta sig in i något fullständigt idiotiskt eller skadligt på något sätt, självklart. Men där måste man ju också tillämpa något slags lagförståelse, förståelse för var gränsen går för råd, upplysning och försök att påtvinga en egen uppfattning. Det där är ju visdomens väg mellan de båda ytterligheterna.
Det är, eller dygdens väg kan man också säga mellan ytterligheterna. Att det kan bli både för mycket och för lite i alla sådana fall. Men det i grund och botten är det denna lära om medvetenhetsutvecklingen som livets mening, allas allvetenhet och allmakt i kosmos som livets yttersta mål. Differentieringen av medvetenheten såsom lika omfattande och lika genomförd såsom differentieringen i materia. Allt detta gör att vi också har inte bara olika naturriken, evolutionsriken, utvecklingsriken, utan vi har också underavdelningar inom varje rike i form av stadier och nivåer har jag sagt. För att det är en ännu finare underindelning. Så varje stadium har sina respektive nivåer. Och det är ju enkelt att tänka om vi inte går igenom människoriket på 2 liv. Nej, inte ens 22 liv. Inte ens 2022 liv. Eller vad vi nu använder för siffror. Utan när Helena Petrovna Blavatsky en gång fick frågan så hänvisade hon till det här symboliska talet i någon av konungaböckerna i Bibeln. I krönikeböckerna upprepas detsamma. Antalet arbetare på Salomos tempel i 3 kategorier. Byggmästare, uppsyningsmän och arbetare. Det svarar alltså mot dessa 153 000. Eller var det 153 600 någonting sånt. Ni kan själva slå upp i Bibeln och läsa. Där Salomos tempel är ju en symbol för det tempel människomonaden bygger under alla dessa inkarnationer. Alltså kausalhöljet, kausalkroppen. Monadens enda odödliga, oförstörbara hölje i människoriket. Att det går åt så många inkarnationer. Ta nu inte den här siffran som någon slags absolutum. Det är bara ett exempel på en viss kategori monader. Andra kan gå fortare igenom, andra kan ta längre tid på sig. Men då inser vi att en indelning om bara 5 stadier för över 100 000 eller över 150 000 inkarnationer. Det är en översiktlig indelning. Vi behöver en finare indelning. Och då finner vi att varje stadium uppvisar ett antal nivåer. Och det är det symboliska talet 777. Med 700 nivåer för den fysiska utvecklingen och emotionalutvecklingen. Och 70 nivåer för förnufts- eller den intellektuella eller mentalutvecklingen. 7 nivåer för utvecklingen av den kausala medvetenheten. Så att alltså 700 nivåer för fysiska stadiet, barbarstadiet. Och de båda emotionala stadierna. Civilisationsstadiet och kulturstadiet. 70 nivåer för humanitetsstadiet, det rena mentalstadiet eller intellektuella stadiet. Och 7 nivåer för kausalstadiet eller intuitionsstadiet. Och för att vara lite mer bestämd kan man säga det att det är 400 nivåer utav de här 700 till det fysiska och det emotionala. 400 hör till barbarstadiet, 200 till civilisationsstadiet och 100 till kulturstadiet. Ja, inte ens med dessa många nivåer går det för monaden att ta sig igenom ett stadium med en nivå per inkarnation. Utan
Det är bara lite aritmetik där. 150 000 inkarnationer på 777 nivåer. Så finner man att det snarare rör sig om, åtminstone på de tidiga stadierna, om hundratals inkarnationer per nivå. Det är först mot slutet av resan i människoriket som man har en sån bestämdhet i medvetenhetsutvecklingen. Man aktiverar medvetenheten mer intensivt och energiskt, att man avverkar en nivå per inkarnation. Men även då får man säga att det är flera tiotals inkarnationer på humanitetsstadiet. Och en esoterisk expert har sagt det, att stora kategorier av människor gör så lite av de erbjudanden de ändå får till medvetenhetsutveckling genom att få inkarnera. Att man inte kan urskilja någon nämnvärd medvetenhetsutveckling på 100 inkarnationer eller mer. Och det är ju egentligen ganska nedslående. Utan tvärtom, att alldeles för många människor gör om samma slags misstag. Upprepar sig. Men omvänt, lär man verkligen vad den nivån har att lära en och griper efter varje tillfälle till att utveckla medvetenheten och skaffa goda egenskaper och förmågor, då är det idealt sett menat att man ska kunna gå igenom en nivå per inkarnation. Och några tidigt verksamma esoteriska skriftställare, jag talade om år 1875 som ett märkesår i mänsklighetens historia vad avser den esoteriska kunskapens frisläppande från det tidigare hemlighållandet. Att i det här första skedet var det personer nära knutna till Helena Petrovna Blavatsky som författade flera verk som var avsedda då att underlätta introduktionen till studiet av esoterik. Och en sådan författare var Alfred Percy Sinnett, en engelsman. Han fastnade för det här symboliska talet om de 777 inkarnationerna. Han tog det som så att man går igenom människoriket på ungefär 800 inkarnationer. Men det är klart, har säkerligen funnits sådana monader som har gjort det. Men de tog det tillhöra en ytterst exklusiv minoritet som har verkligen från första stund förstått. Från första livet i människoriket. Här gäller det att utveckla medvetande. Här gäller det att vara en god människa. Här gäller det att göra sitt bästa. Inte bara för sig själv utan för andra. Så att tyvärr, det är bara att vi ser oss omkring i människoriket, så märker vi ju den här ständiga tendensen att göra om samma slags misstag om och om igen. Det fanns en betydelsefull engelsk tänkare som ledde på 1500- och 1600-talen. Han föddes väl 1588 om jag minns rätt och blev nästan 90 år gammal. Thomas Hobbes. Han sa vid ett tillfälle, många kärnfulla yttranden av honom: där människor bygger på en felaktig grund blir ruinen
sedan desto större ju mer de har byggt. Och som om det inte var en erfarenhet nog, kollektiv erfarenhet nog för mänskligheten det föregående seklet att imperiebyggande är ett fåfängt företag. Det är som barn som bygger stora sandfästningar i vattenbrynet. Och så kommer en våg och allting utplånas. När det 20:e århundradet gick in, år 1900, upplevde ju Europa den längsta sammanhängande fredsperiod på mycket, mycket lång tid. Från 1871 till 1914. Och folk tänkte att det här skulle vara hur länge som helst. Och för säkerhets skull hade man slutit ett antal allianser mellan de stormakterna i Europa. Men allt var uppgjort för att de här allianserna till sist skulle gå i krig mot varandra. Så kom första världskriget. Och då, när 20:e århundradet gick in, fanns 12 betydande imperier i världen. 50 år senare var så gott som alla bortsopade. Och de flesta före andra världskriget. Sen var andra världskriget överstökat. Trodde ni ja? Vi fortsätter att bygga imperier. Kom man överens om i rökfyllda rum i diverse europeiska huvudstäder. Och så skapades den europeiska ekonomiska gemenskapen som sen transmogrifierade till Europeiska gemenskapen som sen ytterligare transmogrifierade till Europeiska unionen. Ja, det är samma sjuka att bygga imperier som förr eller senare sätter igång med krig eller att understödja krig och går under. Eller sysslar med vidlyftiga sociala och ekonomiska experiment som är ett lika ofelbart recept för kollektivt självmord. Så vi kan se det i det stora och i det lilla. Att människorna upprepar misstagen. Lär inte av historien. Det enda vi lär av historien är att vi aldrig lär av historien, sa ett kvickhuvud en gång. Det är så sant som det är sagt. Så medvetenhetsutvecklingen är raka motsatsen. Det är att lära av erfarenheten. Så det är en anomali som vi människor beter oss. Men lyckligtvis så lär oss esoteriken och filosofiken att jorden är någon slags underligt undantag i kosmos. Det kommer folk hit, inte bara från andra planeter utan andra solsystem, säger Lorenzi. Ungefär som vi besöker freakshows. Att se hur bakvänt man bär sig åt på den här planeten. Så som vi gör på jorden, att inte lära av erfarenheten, att inte förmå gå framåt från ett liv till ett annat så som var planerat. Det är dess bättre, en klen tröst kanske en del säger, men dess bättre ett undantag i den kosmiska harmonin. Dess bättre ett undantag. Ja, vi kanske ska stanna där på den frågan. Medvetenhetsutvecklingen är ju ett ofantligt stort ämne. Vi kan naturligtvis hålla på hur länge som helst, men vi måste ju stanna någonstans och då gör vi det nu. Tack så mycket Lars. Tack. Vi har all anledning att återkomma med flera frågor. Tack.